Nu är det fredag. Ja, nu är vi här igen och vi har ju tidigare pratat mycket om AI-bottar och vi kommer göra det även i det här avsnittet. Den här gången ska vi reda ut skillnaden mellan FAQ-bottar och processbottar. Om vi börjar där, Jan, vad är då skillnaden mellan FAQ och process? Utifrån vårt perspektiv och sätt att se på det så är det så att en FAQ-bot är en bot som svarar på generella enkla frågor. Och en processbot är en bot som kan förstå en kunds ärende, att hantera ett unikt personligt ärende med kopplingar till exempelvis backend-system och bakomliggande system. Och vad många företag gör är väl kanske att man i början stirrar sig lite blind på en FAQ-bot. Ja, det är ju där de flesta börjar. Att man bygger en bot som ska kunna svara på en mängd olika frågor och ge generella svar som tyvärr väldigt många gånger leder till besvikelse. Botten förstår inte mitt sätt att formulera sig, den svarar att kan du formulera det på ett annat sätt. Den ger väldigt märkliga, konstiga svar. Och det som är det lite lustiga här är att om man testar att ställa de frågorna till en FAQ-bot och samtidigt ställer exakt samma fråga på Google. Så 8 av 10 gånger så är Google mycket, mycket snabbare förutsatt att företaget har indexerat sin webbsida på ett bra sätt. Och man kan ju kanske säga att det kanske är så att Google har investerat lite mer pengar i sin teknologi än vad företag har råd att göra när det kommer till bottar. Exakt, och sen är det också ett beteende som kunderna har. Om man tittar på trafiken till exempelvis google.se så är det över 300 miljoner besök varje månad. Så där börjar ju människor att söka information och söka kunskap. Det är inte så att man kanske letar reda på en specifik företags webbsida och där försöker leta reda på en FAQ-bot och ställa sin fråga, utan man börjar ju många gånger på Google. Så att i vissa fall så investerar man mycket tid och pengar och får faktiskt väldigt lite tillbaka i kundupplevelsen. Jag vill också säga att de plattformar som man kanske väljer främst för att skapa en FAQ-bot, när inte den FAQ-boten räcker till utan man märker att man måste göra en mer avancerad lösning, vilket är normalt, då står man helt inför ett val att man måste byta plattform kanske, eller ännu värre, man försöker skarva lite i den befintliga, icke tillräckliga FAQ-bot-plattformen. Och det blir aldrig bra. Nej, vi ser ett antal exempel på en del FAQ-bottar där den senaste så kallade utvecklingen är att FAQ-bot-gränssnittet helt plötsligt kan ändras till ett vanligt chattkonversationsfönster. Och det beror på att man har så otroligt mycket eskaleringar där FAQ-botten inte räcker till. Så att sättet som vi jobbar på, det vi har pratat om innan, det är ju att vi istället försöker styra kunder mer mot att jobba med processbottar. Det vill säga att tittar man på en analys kring vilka typer av ärenden och frågor som kommer in till en organisation, så finns det oftast ett kluster kring ett antal frågor som tar mycket tid av organisationen och som kunderna har en hel del frågor kring. Och det är oftast mitt personliga ärende det handlar om. Jag ställer väldigt sällan generella frågor till mitt energibolag. Jag ställer väldigt sällan generella frågor till ett e-handelsföretag. Utan jag vill veta om min order, jag vill veta om min elfaktura. Och därför så jobbar vi med att lära botten att förstå ett par ärenden och kunna hantera det ärendet egentligen från start till mål. Och det är väl också en fallgrupp för många kunder när man tittar och analyserar sina chattar som man haft, så ser man att många utav de här tycker man handlar om enkla FAQ-frågor. Men när vi har tittat lite djupare på de här transcripten, chattdialogerna, så märker vi att det handlar inte bara, ofta har man inte bara en fråga utan en enkel fråga leder till en mer avancerad fråga som inte den här FAQ-botten kan hantera. Och då är man ändå där när man skulle behöva en processbot istället. Precis. Och har man någon gång suttit i en kundservice själv så vet man ju det att väldigt många av ärenden som kommer in, då måste jag identifiera kunden, jag måste fråga vem är du, jag måste plocka upp bakomliggande information för att kunna sätta mig in i ärendet och kunna förklara det. Så det är ju ingen skillnad från det kopplat till det kunden skulle vilja få reda på av en bot på en webbsida. Så att här är det så att man tyvärr går vilse ibland. Så att vi skulle absolut rekommendera kunder att jobba mycket mer med en processbot än en FAQ-bot. Det har ni igen. Ja, och jobbar man med processbotten så räcker det med att välja ut ett fåtal use case och jobba med dem och se till att de blir riktigt, riktigt bra.
och lägg en bråkdel av den summan som ni annars skulle lagt på en FAQ-bot på att indexera er webbsida väl, så att andra sökmotorer som till exempel Google kan göra en bra indexering av sidan och ta hand om de här FAQ-frågorna åt er. Precis, så takeaway. Jobba med processbottar, jobba med ett max 3 use case, indexera webbsidan. Ja. Så har ni en mycket bättre start, en mycket bättre kundupplevelse och ni har en mycket lägre budget som krävs. Härligt. Okej, jättebra. Då får ni ha en trevlig helg, så ses vi nästa fredag. Det gör vi. Ja. Ha det gott. Hej. Hej.